Ja, hej Sam och välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen. Fått det med oss helt enkelt. Jaha, mina damer och herrar och alla mina YouTube-följare och från alla ålder. Om några dagar så är det den stora dagen helt enkelt. Då tänker ni, vad kommer nu prata om, eller vad kommer hända här? Jo, det ska jag berätta faktiskt för er. Tisdagen den 8 augusti 2003 föddes jag. Och 8 augusti så fyller jag år. Så om några dagar så blir jag 20 år helt enkelt. Så det är nice. Faktiskt. Så att det kommer komma någon video på min kanal då när jag har fyller år på tisdag. Så håll utkik så hörs vi. Hej då.